Nu ska jag berätta hur man syr maskstygn. Maskstygnet, det lilla stygnet som gör så oerhört mycket till att monteringen blir fin. Du kan använda maskstygnet när du ska sy ihop en axel. Eller du kan använda maskstygnet när du syr i en rak stickad ärm. Och det lilla maskstygnet, varje stygn ska motsvara en maskas storlek. När jag ska sy ihop en rätstickning med maskstygn så ska jag använda mig av öppna masker. Jag har en maska mer på bakstycket, om vi nu kallar detta ett bakstycke, och en axelsöm. Jag har en maska mer där och jag har en maska mindre här. Det som gäller när man gör en rätstickning och syr ihop den, så måste jag tänka på att på det ena stycket så måste jag ha ett jämnt antal maskvarv. Och på det andra stycket så måste jag ha ett ojämnt antal varv. För det varvet jag syr med blir det sista jämna varvet på det ena stycket. Och när man tittar på en rätstickning och drar isär den lite grann, så ser man att det ligger masker här. Och det kallar vi att de ligger på en ås. Och sen ligger maskerna på en dal. Och de ligger på en ås och de ligger i en dal. Och det är det jag ska visa hur jag syr nu. Nu syr jag med samma färg och jag har lagt in en röd sytråd tillsammans med den tråden som jag syr med. Därför att jag lättare ska se hur jag gör när jag arbetar. Och den tråden tar jag sen bort när jag är klar. Då börjar jag att sy upp i kantmaskan på bakstycket. Och här har jag valt att ha maskerna öppna liggande på en sticka. Upp i den maskan. Och upp i den maskan. I kantmaskerna. Sen måste jag följa stickningen så som den ser ut. Och då trär jag på bakstycket, det som är längst ifrån mig. Så trär jag upp i den maskan som jag trädde i förra gången, i kantmaskan. Och ner i nästa maska. Då kommer den tråden som jag syr med sen att ligga så att det stämmer med stickningen. På sidan som är mot mig så tar jag och syr precis på samma sätt som jag gjorde i slätstickningen. Ner i en gammal maska och upp i en ny maska. Och det är viktigt nu när jag tar maskerna så att jag tar dem så att jag får dem öppna. Att de inte ligger vridna. Och jag håller på det här sättet med pekfingret emellan de båda delarna. Upp i den gamla maskan. Och där ser man då tydligt att där har jag varit och tagit ett stygn tidigare, för där ser man att det ligger en röd sytråd tillsammans med garnet. Underifrån och upp i den maskan. Och ner, uppifrån och ner i nästa maska. Jag släpper maskerna efterhand som jag syr. Och jag drar åt tråden allt eftersom jag syr, eftersom maskerna sätter sig och är svåra att dra i efterhand. Jag syr ner i den maskan, förra maskan på framstycket, ner där och upp i nästa maska. Där ligger maskan. Jag ser att jag har ett stygn i den sen tidigare. Underifrån och upp i den. Och tillbaks i nästa maska, uppifrån och neråt. När jag syr på den sidan som är mot mig så tar jag ner i den maska jag sydde i förra gången och upp i nästa maska. Och nu kommer stygnen jag syr med att ligga precis som stickningen i övrigt. Jag har en ås och jag har en dal och jag har en ås och jag har en dal. Går att maska av båda styckena precis som man gör
kan göra i slätstickning. Då har man lättare att hålla maskerna på plats. Fördelen med att maska av är att man slipper ha stickorna liggande på golvet när man närmar sig slutet. Därför att de ramlar lätt ur. När jag nu har sytt färdigt maskstygnen i det här rätstickade så kan man se tydligt att stickningen stämmer. Det är en ås och det är en dal och en ås och en dal och en ås och en dal. Och när jag då är klar så tar jag sen upp bort den här röda tråden som jag haft med som en hjälp som man kan se här i arbetet. Och så har den hjälpt mig att se.